God morgon, vloggen. Välkommen till en ny liten vlogg med oss. Jag försöker få på mig kläder. Fredrik står här. Jag ska snurra er. Hej Fredrik. Hej. Jag har ställt det på mitt solskydd. Nej, vad heter det? Solglasögonskydd. I hopp om att få starta min vlogg. Vi ska gå iväg och äta frukost. Klockan är 9:30 kanske eller så. Idag så hade vi tänkt att vi skulle åka till Big Buddha. Vet ni vad detta är? Det visste inte jag heller innan vi pratade Thailand. Det är alltså en enorm Buddha-staty. Det finns också ett tempel där och så. Och dit ska vi åka. Alla säger det att åker man till Phuket så måste man åka dit. Det ska vi absolut göra. Det är också tydligen en otroligt fin utsikt. Vi ska gå äta frukost först givetvis. Nu ska jag ha någonting att ta på mig bara. Och nu säger jag pratar. Nej men i alla fall, och det ska vi åka och göra idag. Ett par såna här korta leggings under mina. Min klänning är ett måste på grund av lårskav. Puff. Men hur som helst. Så du får gå förbi om du vill. Nej, du ska in där. Varsågod, jag kan prata samtidigt. Han stod så snällt och väntade på kö. Jag väntade på att han skulle räcka upp handen då. Finns det något vatten kallt? Ja. Kan du inte ta ut en sån? Skulle vilja, det finns ju vid frukosten, jag skulle vilja klunka lite vatten. Hur som helst, vilket jävla ramble till start. Välkommen till en ny vlogg hörni. Hoppas att ni har tyckt om vloggveckan hittills. Vi är ju som sagt halvvägs på vår semester nu. Vi är faktiskt mer än halvvägs tekniskt sett, vloggarna eller? Men hur som helst. Så ska vi dra iväg. Annars blir det nog ganska lugnt. Imorgon ska Fredrik åka dyka. Så han får inte bli för trött. Han har bränt sönder sina ben och har sovit dåligt. Och har skitont i sina fötter. Så vi får väl se om han har, om han kan gå i skolan sen. Åh, vi varierade kost. Men idag är det våfflor. Det har jag inte varit på flera dagar. Nej. Mm. Åh. Dina tallrikar ser alltid så äckliga ut. Mina ser alltid så goda ut. Okej. Okay, alltså det är våfflorna. Grejen är. Och så var det när vi var på Samsung också, att det finns så goda saker att ha på. Så när vi var på 7-11 igår så köpte jag en liten som jag ska ha på mina våfflor. Och det är kanske olagligt. Men I don't care. Okej, okej, okej. Nu är vi tillbaka på hotellrummet. Det är fett fint väder idag med. Det blåser lite mer, men det är väldigt fint väder. Det kommer vara väldigt varmt iväg. Kan jag ju säga. Det blir bra. Nu ska vi bara smörja in oss från head to toe ordentligt eftersom vi har bränt oss så mycket. Och sen låta det sjunka in, klä på oss igen. Gå på toaletten och sen ska vi gå ner på main road. Jag är trött idag, jag vet inte varför jag är trött. Jag vet inte om jag har sovit lite halvdåligt kanske. Mm, I don't know. Men vi ska gå ner på main road. Så är det glad att ha ett par egna såna där thai-byxor. Det är många utav både kvinnor och män som har det på sig. Och Fredrik bara, också har ett par. Så Fredrik vill ha ett sånt, så vi ska hitta det. Och sen så ska vi åka till Big Buddha tror jag. Där borta åker våran golfbil. Vi har åkt ner igen. Den där golfbilen alltså, som skulle jag ha. Vi pratade precis om det. Alltså jag vet att inte vi har pratat så mycket om det i vloggarna här. Men jag och Fredrik köpte ju hus precis innan vi åkte. Ja. Alltså vi åkte på söndag morgon. Och vi skrev på hus vid fredag lunch. Alltså så. Så att vi har ju köpt hus. Och vi pratade om det. Jag skulle ha en flakmoped. Där jag kan åka och hämta. Vi har bara en 30 moppe. Åka och hämta paket och sånt med. Man blir rätt inspirerad av alla så här contraptions som är här. Alla möjliga liksom uppfinningar med mopeder alltså. Ja. Även om det är lätta motorcyklar här kanske mest så. Ja. Är det så det? Nu ska vi leta. Nu ska vi leta efter ett par byxor åt Fredrik, sen ska vi åka till Big Buddha. Yes. Nu är vi i en tuk-tuk. Vi hittade byxor. Vi köpte varsitt par. Jag är en jävel på pruta. Nej. Åh nej. Jag slog honom på hans onda ben. Nu är ljuset bättre. Jag är en jävel på pruta hörni. Vad mina glasögon de är där. Okej, nu ska vi allvar åka till Big Buddha. Och jag kunde, här kunde vi beställa. Alltså to be. Alltså han står och väntar på oss. Och det är lite nice. 1000 baht då. Och det står på de här skyltarna ni vet där det står ungefär priset. Så är det 500 baht då. Dit. Så det blir bra. Så vi ska åka dit. Kika lite och sen så kommer vi åka med samma människa hem. Very exciting.
Vi är nästan framme vid Big Buddha. Vi står typ i en backe, men tuk-tuken har gått sönder. Eller hur, Fredrik? Yes. Alltså den lät ganska speciellt hela vägen, ja, ska jag säga. Och till och med jag som inte kan någonting om bilar eller så, eller tuk-tuks eller så, kunde höra det. Men han sa bara, vänta, vänta. Så vi väntar, väntar. Helt enkelt. Tycker du om dina nya thai-byxor, Fredrik? De är jättesköna. Jag köpte också ett par. Men jag har lång klänning så jag tar dem på mig sen. Nu kom vi fram, alltså inte ens 2 minuter efter att jag filmade förra klippet så kom det en bil. Och det bara gick ut massa människor. Två bilar kom. Två bilar kom, men massa människor gick ut. Och sen så pekade tuk-tuk-drivern in i bilen. Så körde han oss upp. Och sen så bestämde vi att han kommer att hämta oss här igen om 2 timmar. Vi betalade inte ens någonting nu, utan vi betalade när vi ska hem. Mm. Så snacka om så här trust. Så, men det är väl klart det. Så om 2 timmar här vid pinpointen. Nu är vi framme då. Det är så mycket folk här. Jag förstår ju det, för det här skulle ju tydligen vara fantastiskt. Så låt oss gå upp där. Åh, det blåste skönt här, ja. Synd för er då. Vi är ju ganska högt upp. Alltså vi är ju då, jag gissar att Buddha är uppe på den här, eller? Eller? Ja, vi får se. Men i alla fall, precis här bakom mig nu i de här små tälten så är det typ sån här, man får se till att man är lite påklädd. Inte visa vad det nu är. Knän, axlar, mage, urringning såklart. Och så inga korta shorts, typ som nu har ju tog Fredrik på sina thai-byxor, men jag är helt övertygad om att Fredrik hade fått ha sina vanliga shorts eller vad man ska säga, som går precis över knäna liksom, eller på. Det är ju andra folk som har det. Mm. Ja, nu får vi se. Men det är ju inga korta shorts, utan nej, det är ju shorts. Så det får man ju tänka på då. Men i de här då så får man också gratis liksom låna när man säger saronger, charonger, ja, whatever. Där är, kolla. Det där är alltså trappan, Fredrik. Ja, jag vet inte. Jag ska visa när vi kommer fram, hörni. Okej, nu går vi då. Här ser ni då. Vi får se det här i real time med mig. Jag har inte gått tillbaka eller så. Men kolla, här är alltså. Okej, åh jävlar. Den är för fan enorm. Och man får kanske inte svära här. Det var lite respektlöst, Fredrik. Men jävlar, vad stor. Här ska vi gå upp då. Alltså, kolla här. Vilken utsikt. Jag förstår ju vad folk menar med att det här är en viewpoint. Jaha, då går vi då. Margaretas favoritsysselsättning, eller hur, Fredrik? Ja, gud, trappor. Wow. Det var inte så många trappor. Vad var det jag sa? 96 stycken, tror jag. Är trappantalet, så det är inte så många. Alltså, vilken utsikt. Okej, här går man ner sen och där nere så sitter det, ni hör dem kanske, munkar. Jag tror att det är ett tempel också, eller så är det tempel och, men oavsett så sitter munkarna där hela dagarna. Vi kommer dit snart, men nu ska vi gå in, alltså kolla, den är alltså enorm. Alltså, nej, jag bara, se mot min hand, det här är typ, den här statyn är typ kanske 3 gånger så stor som en människa, eller? Ja. Tänk skillnaden. Alltså det är så helt fantastiskt här. Mm. Wow, låt oss gå in, älskling. Det här är alltså i Buddha. Jag ska inte filma för mycket åt sidan, för att där sitter folk och ber eller reflekterar över saker. Men så här ser det alltså ut på insidan. Och på den här sidan så bygger de för fullt på lilla Buddha. Ja, lilla och lilla. De sätter upp tiles överallt. Shit alltså, vilket jobb alltså. Här ser ni ju då att det är väldigt work in progress. De jobbar alltså hela tiden. Själva Buddha är färdig. Alltså själva. Åh jävlar vad stor du vet, jag blir helt chockad. Själva liksom statyn av Buddha är ju färdig. Men allt det här runt omkring är ju inte det. Här ser man ju att de har, till exempel där har de gjort klart en pelare lite längre bort. De jobbar på det liksom. Men nu ska vi titta på åt det här hållet om det är någon fin utsikt. Alltså gud vad sjukt. Min mamma och de har varit här och visat bilder och så. Men man uppfattar ju typ inte hur högt upp, hur stort det är, hur, vilken utsikt det är. Nu skickar bara Fredrik nära kanten hela tiden. Cause I ain't going. Eller hur, älskling? Gå du nära kanten, för jag följer inte med. Okej, okay, så vi såg ett litet träd där borta där man kan skriva någonting på den här. Fredrik ska göra det nu. Ska vi se din fina handstil, älskling? Okej, okay, han kan i alla fall sina siffror. Nej, det är 02, sa du? Ja. Det gör inget, det gör inget. Bara skriv över. Så ja. Duktig.
se om Fredrik kan stava till mitt namn. Klarar du det? Om han skriver ett H i slutet, då får vi göra slut. Men det gjorde han inte, så det är klart. Han går och stavar mitt efternamn också. 10 år tillsammans, Fredrik. Yes. Goals. Och ett hjärta. Fin. Så om ni kommer på besök här, då får ni försöka hitta våra lapp. Eller hur? Ja. Eller lapp, men jag vågar inte uttala. Guldlövet. Ja, guldlövet säger det. Jag vågar inte uttala det thailändska ordet. Jag har inte sett några apor och nu är det mitt mission. Att hitta apor. Sen här ser man alla points, viewpoints man kan se. Alltså jag är ju så jävla höjdrädd. Jag vågar inte gå närmare än så här. Det är alltså flera meter här. Man vågar inte gå närmare. Jag kan ta kameran. Ja, här är älskling. Lika bra som apa. Jo. Söt. Kan jag få den? Vi missade den här lilla guldiga statyn. Eller staty i guld. Det undrar jag. Fredrik sa att vi liksom gick precis vid den. Innan. Den kanske är med i någon av videorna. Jag såg den i alla fall inte. Jag fick en blessing från munkarna som satt där och Fredrik ger nu 32 stycken munkars almsboll. For good luck and healthy 32 organs står det på den här. Då lägger man i en kula, jag ska se här. Då lägger man i en kula i varje skål. Jag måste erkänna att jag inte riktigt är bekant med de här typer av, jag vet inte, det ska man kalla ritualer kanske. Men jag tycker att det är fint och det är också fint att kunna lämna en donation tycker jag. Jag är väldigt intresserad av religion och tycker att det är väldigt intressant. Även om jag inte är troende själv. Och ja, men jag tycker det är fint. Jag vill se om Fredrik har några kulor kvar när han kommer runt. Nu har Fredrik fått alla väskor också. Det var väldigt snällt. Åh, nu satte vi oss här nere vid. Ja, det här är liksom Buddha-statyn om ni tänker trappan liksom. Jag köpte glass, jag köpte Cornetto. Jag tror att det är vanlig yoghurt. Vi har inte ätit så mycket glass. Och Fredrik köpte någonting som man tror är Top 10 Double. Jag tror att det är som något. Jaha, låt oss testa. Okej, min var så god, Fredrik. Mm, den också. Det här är typ dock, det är inte som den Cornetto vi har hemma. För ser du, det är massa mandel i. Det är inte vanligt ju. Nej. Det är inte svenska. Och glassen är vanilj, men lite. Lite söta vanilj. Nej. Min var ganska söt vanilj. Okej. Okay. Men min är typ, den har typ en lite nötig smak. Fast det är vanilj alltså, men undrar om de har använt en annan typ av mjölk än komjölk. Utan att det typ är skitsamma. Det lät som att fågel var precis här, eller hur? Ja. Skitsamma, det var skitgott med lite glass i alla fall. Jag kan säga det, vi sitter och tuk-tuker nu igen, att det är väldigt många människor som kör motorcykel hit. Och det står alltså hundratals tuk-tuk så. Men det var ändå smidigt, det var skönt att veta att nu när vi åker hem, då har vi samma person, vi har fast pris, det är inga diskussioner liksom. Nej. Men och som sagt, på de här preset-listerna som står då i Katta Beach så står det 500 hit, så det var vi betalade. Men nu då så åker vi tillbaka då och vi bad dem att släppa oss någonstans i Katta Beach där vi kan äta. Så de släpper oss väl någonstans, I don't know. Men vi får se. Vi får se, ja. Jag ska byta håll så att ni ser något ljus. Jag vet inte varför den, det är ju lika ljus åt båda hållet, men whatever. Jo, det var det jag skulle säga. Så nu ska vi åka och käka. En och en halv timme här
Det var perfekt, vi stressade inte, vi hann att se allting. Vi fikade lite, det tog lite mer än en och en halv timme. För vi gick långsamt och gick in lite souvenirshop och lite så här. Men annars så, en och en halv timme blir jättebra. Så boka ni, ATV-klubb. Så boka ni en sån här taxi fram och tillbaka. Och så väntar de på er en och en halv timme, det är väldigt smidigt. Nu tog det väldigt mycket stopp. Nu får vi se om vi överlever hela vägen hem i den här då. Vad tror du, älskling? Nu är det här för i alla fall, så behöver du inte använda mig upp. Sanning. Wow, nu har vi blivit avsläppta. Och vi sa bara att vi ville bli avsläppta någonstans där vi kunde äta. Och hon släppte oss vid en av de här matmarknaderna på Main Road. Så här äter vi, för nu är vi jättehungriga. Nu är klockan 2, eller efter 2 ju. Eller hur? 2. Så nu ska vi äta. Och här var, om ni undrar vilken här var, det här var då alltså den som jag åt på en gång själv och vi äter här en gång, eller hur? Yes, låt oss gå in och käka det. Jag beställde mig en vattenmelon, sån här fruit shake. Och jag ska säga det, ryssen innan mig, och jag har så mycket att säga om ryssar efter den här resan, men ryssen framför mig, de beställde 14 stycken shakes, och någonting är fel med elen här, så att de har bara batteri och inte riktig el, om man säger. Så han hade bara en liten mixer istället för en stor, så det tog en liten stund innan jag fick min, men jävlar vad god han var. Vi väntar fortfarande på maten dock. Okej, okay, jag fick min mat nu. Jag kan inte vänta på Fredrik, för då kommer jag att dö. Alltså, den var spicy. Vad jävla god smaka. Den var jättegod. Fredrik och jag är väldigt olika personer. Fredrik testar något nytt varje måltid. Varsågod och ät. Och jag äter samma saker alltid när jag hittat någonting gott. Ja, ah, var det skal? Och, vad är så spicy? Men som sagt, är vi nöjda så är det så. Jag kan inte förstå att som tammen, alltså papayasalladen var slut här. Så vi ska ta med lite från något annat ställe till hotellet sen. Alltså det är så fucking varmt idag. Det här måste varit den varmaste dagen hittills. Ja. Jag vet inte exakt om man tittar på temperaturen, men det är någonting med dagen, du vet. Det var, blåste ju lite så uppe typ där i bergen, typ där Buddha och så var. Men här blåste det inte, det är inte en, there's no give. Alltså det står helt stilla. Och det är så sjukt varm sol. Så vi får nog hålla oss i skuggan nu, älskling. Åh, jag måste gå komma vidare med min ljudbok, det är så spännande. Så spännande. Det ska jag göra nu. Vad ska du göra? Vi får se. Ja, skit det vill jag i. Jag ska lyssna på ljudbok. Ja. Kallt. Inne på hotellrummet. Då har jag badat i, jag vet inte hur många timmar. Fredrik sitter här nu och äter lite. Jag har fått en sån tam, det fanns ju inte vid lunch, jag vet inte om jag sa det, men som tammen var slut eller de hade det inte eller någonting sånt. Så jag, eller så hade de kanske inte gjort den klart än, I don't know. Men nu i alla fall så har jag fått en sån, så bara lite som en snack. Och nu ska jag nog ta det lugnt en stund, jag vet inte vad vi ska göra ikväll riktigt. Vi ska gå och lägga oss i tid, eller Fredrik ska gå och lägga sig i tid i alla fall, för att han ska dyka imorgon. Och de kommer hämta honom 07.30. Och då ska han ha gått upp, gjort sig i ordning för dyket och äta frukost och så. Så att ikväll kommer nog bli en väldigt, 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 väldigt lugn kväll. Så vi får se vad vi ska göra. Men nu ska jag äta min somtam. Okej, jag sa redan till Fredrik i morse när vi gick upp att jag är så jävla trött. Jag vet inte om jag sovit dåligt eller vad jag gjort, men oj! Men vi bestämde oss för att testa Grab, som är alltså deras typ Uber Eats, eller alltså det finns i större delen av Asien har vi förstått det som. Men det är i alla fall Thailands variant av Uber Eats eller Foodora eller vad. Men Foodora fanns här va, eller? Nej, jo, men det var Foodora. Ja, precis. Foodpanda, förlåt att jag skriker på er. Foodpanda då är typ så, men vi testade i alla fall Grab. Och vi beställde faktiskt, alltså jag klickade på Thaimat. För vi ville ha thai-mat. Och sen så sökte jag efter bästa betyg här i hela området då, som levererade hit till vårt hotell. Och då kom det en indisk restaurang först, och det blev indisk mat. Vi tog kanske något thailändskt, jag kommer inte ihåg, men de hade både då indiskt och thailändskt mat. Men hur som helst så bestämde vi det nu då. Och nu har det i alla fall, ni ser väl inte ett jävla dritt. Hur som helst så verkar det funka, vi ska se här.
Om det funkar lika smidigt som hemma. Och vi vet inte riktigt heller vad vi kommer hämta det. Vi gissar uppe vid lobbyn. Men vi får se. Good morning. Jag låter som 7 svåra år. Jag har blivit lite snuvig i natt. Jag vet inte om det är på grund av AC:n eller vad det är. Vi får se vad det mynnar ut i. Jag tog med lite extra handsprit till frukosten och så. Jag kanske skulle tagit ett munskydd ifall att jag är lite förkyld, men ja, jag tog i alla fall ett extra handsprit och så innan jag rör någonting. Ifall att jag blir förkyld så kanske andra slipper det. Men inte säkert. Jag tror kanske att det kan vara AC:n bara. För jag känner mig inte något dålig bara. Förstår ni? Mm. Fredrik är som sagt borta idag då. Jag själv. Jag ska gå och äta frukost nu. Sen får jag se vad jag gör. Jag tror att det blir... Alltså jag tror tyvärr att det blir lite jobb idag. Jag måste, alltså jag kan inte vara borta 2 veckor från min egen jobb. Utan att titta till det överhuvudtaget. Jag har ju Matilda numera. Som är min manager, agent, kallar vad du vill. Som sköter mitt liv väldigt, väldigt fint. Men det finns ju en del saker som jag måste sköta själv såklart. Så. Ja, jag ska svara på lite mail och lite så. Svara på lite bokföringsfrågor. Och skriva under lite kontrakt och sånt. Så det ska jag då göra där nu när Fredrik ändå är borta. Så ska jag då sola, bada. Eller sola kanske inte så mycket för att jag är fortfarande lite bränd. Men bada i alla fall. Definitivt. Så får vi se. Jag tror jag ska gå ner på stan och så också och få lite massage och så sen. Men vi får se vad det blir utav det. Nu ska jag i alla fall äta frukost. Frukost. Jag ska ta med några våfflor till hotellrummet som jag kan snacka på sen. Men, gott. Okej, jag är tillbaka från frukosten. Jag mår redan mycket bättre. Så att jag tror bara att det var lite AC-snuvling vill jag säga. Jag hoppas det i alla fall. Det känns så att det redan är bättre. Nu ska vi se. Nu tänkte jag visa er allting som jag och Fredrik har köpt sen vi kom till Thailand. Och då menar jag allt som saker vi ska ta med oss hem, inte typ så här mat och så, du fattar. För det första köpte jag en till sån här sarongsjal, jag vet inte vad ni kallar det. Alla ser olika. Vi har varsin från Zanzibar. Men de är ganska små. Så jag köpte en ganska lång, den är inte så jättebred, men den är väldigt lång. De här säljs precis överallt. Typ, jag vet inte, 100, jag kanske betalade 100 eller 150 baht kanske. Det är några dagar sedan så jag kommer fan inte ihåg. Men det var i alla fall det första jag köpte, var en till tvätt. Jag ska städa undan lite här tänkte jag. Sen har jag köpt en sån här. Som man kan lägga telefonen i. Alltså jag har en iPhone 14 Pro Max, men jag har sett några, den är helt vattentät. Alltså jag kan bada med den i 30 minuter under vattnet på någon jävla djup, I don't know. Men ibland när jag är i poolen då så vill jag kunna hänga den i någonting, förstår ni? Så att jag slipper hålla den hela tiden om jag till exempel åker sen så. Så en sån här köpte jag för typ ingenting, 12 kronor typ. Det jag är mest nöjd från hela köpet, när vi var på marknaden i Phuket Town, då kunde man köpa de här och sen så stämplade de på. Jag visade dem ju då, det här är alltså en plånbok. Och här ser ni då att jag fick välja vilken det är. Det står Margareta här som ni ser. Och det här är bara en basic vanlig plånbok. Jag har i regel inte så mycket i mina plånbok. Mitt vanliga kort, mitt företagskort, en identifikation och kanske du vet någonting mer liksom. Den här är jättefina. Jag kommer inte ihåg vad jag betalade, men jag betalade inte mycket. Jag tror kanske 400 baht för både den här och nästa. Och det, alltså, det, jag skulle inte köpa någon väska här, men alltså den är så fin. Så här ser den ut, nu är den lite ihopknycklad då för den lägger till påsen. Och här har de då stämplat på med gult fick jag välja, och Margarita. That's my name. Och sen är det då en så här. Ah, den är supergullig, alltså jag är så nöjd med mitt köp. Men de här ska jag packa ner, de här kommer jag inte använda här utan jag ska packa med dem hem. Det är typ det enda jag har köpt sådär ordentligt till mig själv, du vet, som var såhär bara åh. Så. Men nej, det stämmer inte förresten, jag kom på att vi handlade lite igår när vi var vid Big Buddha också. Sen har jag köpt lite blandad smink och skönhet. Det här var de sakerna vi köpte på Big Buddha. För det första så köpte vi en kapsylöppnare. Ett för, och den kostade 120 baht. Det var fasta priser på den affären vi var på. För att Fredrik vill ha en, Fredrik har inte haft någon konservöppnare tänkte jag säga. Det är inte vad det är, kapsylöppnare här i, på hotellrummet. Så att han har öppnat mot en läskflaska såhär, ja skitsamma, orkar inte förklara. Så han köpte en sån och vi, han bara den tar vi med hem såklart.
Jättesöt, han valde en liten elefant. Och sen så köpte vi faktiskt, eller jag köpte, jag tyckte de var så himla fina. De här är säkert inte handgjorda här eller så. Det kan inte jag tänka mig, utan för de var så billiga. De kostade 300 baht. Men det är ett kinaschack, eller heter det kinaschack? Jag för mig att det heter kinaschack. Och sen så är det, ni vet, Snakes and Ladders. Har ni spelat det på datorn någon gång? Det är i alla fall jättekul. De här, alltså jag har tänkt i vårt nya hus som vi har sett. Åh, kan inte fatta att vi snart är husägare. Där kommer vi ha en spelhörna typ, eller typ som ett spel. Ja, ni får se när vi kommer dit. Och då tänkte jag att de där kommer vara jättefina där. Så det köpte vi igår på Big Buddha. Sen då har jag varit två omgångar på när vi var på det här köpcentrumet i Phuket Town. Det här är alltså från KIS, jag vet inte om man säger Keys, whatever. Jag köpte i alla fall lite penslar. Och ja, där skulle Fredrik ha nagelklippan innan han åkte och dykte, för att hans tånagel skulle förstöra något, vad det var, badskorna tror jag. Men det gjorde han inte då. Men jag köpte lite pensel i alla fall till, jag tänker att jag ska spela in en sminkvideo från Thailand. Jag har nog inte handlat klart det än, men jag kanske ska gå igenom det idag. Sen har jag i alla fall köpt en, nu ska vi se här. Jag går igenom dem mer i videon, men det här är alltså en powder foundation, glitter eyeliner, brynprodukt, en sculpting trio. Alltså allting i Korea, eller Korea, allting i Thailand finns i såna här små påsar typ. Jag tyckte det var så jävla gullig. Här är i alla fall en primer och en concealer slash foundation. Sen köpte jag en, alltså det här var så gullig, jag swooshade den i videon när vi var i Phuket Town. Om ni vill titta på den nu direkt och inte vill vänta på den videon, för den kommer kanske om ett litet tag, inte riktigt än. Men det är i alla fall en jättesöt ögonskuggspalett. Och sen köpte jag, den här såg så jävla bra ut. Jag tror jag ska testa den här i Thailand här innan jag åker hem, för att jag kanske vill köpa en stor. Det här är i alla fall en Snail White Moisturizing Soothing Essence Water. Det köpte jag då på det här stället som heter Kiss, Kiss, nej, vet fan, men det heter alltså så här. Och fanns då i den här Phuket Town. Nu ska vi se här då. Sen undrar jag om det inte är den här första påsen. Jag har köpt lite mer hudvård och så. Jag har köpt mycket, okej. Just det, de här hade jag glömt bort, jag har inte tittat på de här påsarna. Jag köpte på en av basarerna eller så här, så köpte jag 5 stycken sheet masks. Det tänker jag att jag definitivt ska använda en idag. Sen köpte jag också Ponds, som jag tror är ett brittiskt märke, men jag är osäker. Hur som helst så är det en translucent powder. Och sen så var det ett nourishing heel balm. Det ska jag också ta på idag. Jag har så jävla torra hälar alltså. Men den i alla fall, den här var det jättemånga av er som skrev till mig bara, den här Margareta, you gonna love. Det var det jag köpte på typ en sån här liten marknadsstånd med typ. Och här ligger en apelsinjuice. Sen var jag inne på ja, Watsons, som är tänkt typ Boots. Jag har inte varit på en Boots. Boots finns här. Jag har inte varit på en Boots för att det har inte varit någon nära oss. Och de hade flera sådana här, köp en, få en på för en baht, förstår du. Och den här hade min vän, nu ska vi se vem det var som rekommenderade den här, skitsamma. Jag fick några olika rekommendationer från några olika vänner som är från Thailand eller är här väldigt mycket. Det här är i alla fall från Misumi, deras UV Bright Body Serum SPF 50. Och då fick man köpa till en till för baht då, för en baht. Det här hade jag letat efter, jag var inne på två olika. Det här är från samma märke som heter Misumi. Och det är ett ansiktssolskydd, 100% non-chemical sunscreen. Med andra ord, det är ett mineralsolskydd som tydligen ska vara skitbra. Och den hade de också ett, köp en, få köpa en. Oj oj, jag lade den där för en baht. Och sen köpte jag, de här är det, alltså jävlar, det här var också en sån, köp en för en baht. Det var jättemycket sånt på hela butiken. Som andra ord, det blir ju typ halva priset på dem. Men i alla fall, men det här är i alla fall från, det är ett liptint serum. Jag köpte dem i två färger, folk sa att, det var så många som skrev att de här var skitfina. Och sen så köpte jag en ifrån Srishand, jag vet inte hur man säger det, I'm so sorry. Skin Essential Foundation.
Och det är vad jag, nej, oj då, jag har köpt mer, gud jag har handlat massor. Jag har bara handlat det där till mig själv. Men de här grejerna som är skönhet, det är ju lite till kanalen. Det är ju egentligen mest för att kunna skapa en content. Sen har jag köpt en sån här, den ska jag ha på mig idag tänkte jag. För att jag kan inte bli mer bränd nu, jag orkar inte det. Jag har inte ont idag men jag vet inte det, det är en sån här linneskjorta. Eller vad man ska säga. Och sen har jag köpt 4 par såna här thai-byxor. Ni såg kanske de byxorna som Fredrik hade på sig när vi var på Big Buddha igår. Såna har jag köpt till min systerdotter Freja. Som är väldigt specifik med kläder och har inte speciellt handlat på andra färger jag köpte. Och hon är väldigt specifik med kläder. Och hon gillar såna här jättemycket, haremsbyxor. Så ja, nu hoppas jag att min syster har fått den här när... när den här vloggen går upp. Men min systers absolut favoritrengöring är Fresh Soy Face Cleanser. Finns på Sephora i Sverige. Jag sparar alltid den här, ni vet ni har hört upp mig säga det 1000 gånger i mina adventskalender, videor och så. Det här är en 400 ml sån här. Den kostade lika mycket som i Sverige men den här storleken finns inte i Sverige. Så jag köpte den här till min syster. Och ja, på då den här, alltså vad ska man säga, stora köpcentrumet vi var på. Så den ska min syster få utav mig. Och nu är jag färdig och nu ska jag kanske gå och bada tror jag. Okej. Snälla rara, universums största gäsp. Jag är trött, jag är faktiskt jättetrött. Jag låg och vilade lite på sängen nu. Jag har badat några timmar nu, klockan är efter lunch gott och väl. Och nu har jag legat lite på sängen och bara scrollat på TikTok. Jag har städat lite här också, städat också varit här. Det såg ju ut som 17 svåra år innan det. Min bränna har lagt sig lite grann. Jag har precis smält in kroppen också. Jag ska ta lite extra solskydd i ansiktet. La Roche-Posay. Ni vet att det är favoriten. Nej, men lite nytt solskydd för nu ska jag bara ge mig ut och äta lite lunch. Jag hade först tänkt att jag kanske skulle göra det på hotellet. Men jag tror jag går till någon av de här foodmarketerna precis i närheten. Sen ska jag tillbaka, fortsätta lyssna på min ljudbok tror jag. Och ja, ta lugnt liksom. Ganska skönt, jag har inte hört någonting från Fredrik. Jag vet inte om det betyder att han är död någonstans. Eller om han bara har allt för roligt. I do not know. Jag är ju en orolig fästmö. Ja. Jag tänker ju alltid på värsta, worst case scenario at all times. Alltså alltid. Och givetvis är det ingen skillnad när Fredrik är borta. Men han är vuxen. Vi ska inte bråka. Jag funderar på om jag ska ta en massage när jag går ut på något av massageställena precis nedanför. Jag får se. Det blir så roligt content för er det här idag men it is what it is. It is what it is. Så bara sätter på det ordentligt igen. Så jag är don't get too warm. Jag ska nog ha min keps, jag undrar var den ligger någonstans. Jag tror jag ställer bort den kanske. Hur som helst så ska jag bara gå och äta någonting. Jag är egentligen inte så jättehungrig. Det är inte så jättelänge sedan jag åt frukost. Jag åt ju väldigt sen frukost idag. Som Fredrik åkte, men klockan är... Och shit, den är ändå 1:30 alltså. Jaja, jag får se. Jag ska ha ett par skor också. Ja, jag drar. Okej, jag ordnade på mig 3 stora påsar med mat och fika och dricka. Så jag tog en tuk-tuk tillbaka så jag släppte, för jag hamnade ganska långt bort från hotellet, inte superlångt men jag orkade inte gå. Så, nu åker jag tillbaka och äter och dricker gott vid poolen. Okej, det här är alltså min lunch. Det ser så jävla gott ut. Jag ska ut och bada sen men jag bestämde mig för att äta inomhus innan jag ger mig ut. Alltså papayasallad är verkligen det godaste vi har. Jag och Fredrik var i en period, kanske för 2 år sedan, där vi gjorde papayasallad hela tiden. Det går över, det går hemma själv. Men alltså wow, så himla gott. Älskar papayasallad. Okej, jag sitter vid min dator lite nu och jobbar lite. Jag kom på att jag skulle
Göra det idag ju. Det är ju som sagt en del saker med jobbet som inte jag kan skita i, även om jag har semester liksom. Det är ju ingenting som någon annan gör åt mig. Så, det sitter jag och gör nu. Fredrik gav i alla fall ett livstecken att han levde. Han sa inte så mycket om själva dyket, men han har i alla fall skrivit någonting. Jag tror att han har skickat bilder, men de har inte kommit upp än. Jag gissar att det är lite dålig täckning kanske. Så jo, så var det med det. Jag sitter i alla fall bara och jobbar. Jag har inte gjort någonting annat idag än att bada och lyssna på ljudbok och äta lite mat. Spännande va? Okej, alltså nu har jag suttit i typ 4 timmar eller så och jobbat lite. Det var inte meningen att det skulle bli så länge, men jag passade på, jag facetimat lite med Matilda och så vid 2 omgångar och försökte dra ut lite så att livet blir lite lättare när vi kommer hem. Alltså när jag kommer hem så ska jag åka till Stockholm och förbereda en grej med mitt hår inför ett superroligt samarbete som ni kommer att få se kanske i, jag tror att det är slutet av mars om jag räknar rätt nu. Ska bli så himla roligt. Och vi var tvungna att fixa lite sånt. Och sen så har jag ju blivit inbjuden till Köpenhamn med L'Oreal. Nu när jag varit borta, vilket jag tackat ja till, det ska bli jättekul. Mer om det en annan gång. Och jag ska också till Italien i mars. På Cosmoprof som är en skönhetsmässa där jag har blivit inbjuden. Så det ska jag också göra, så vi var tvungna att bara spika lite såna grejer. Och då kommer det vara kul, jag ska försöka, jag tror att jag kanske kan vlogga då också. För att Josefin ska åka med mig. Ni vet min Jossan som vi alla älskar. Så är det med det, nu väntar jag bara på Fredrik. Han sa 1,5 timme och nu har det gått 1,35. Kom igen nu älskling, kom hem. Jag tror jag ska gå och lägga mig lite i badet tills han kommer, men nu har jag i alla fall jobbat klart för idag. Jag väntade på sista mejlet ifrån min redovisningskonsult inför bokslutet. Du vet, det är bokslut så här i januari ju. Och det är sådana där saker som inte går att skjuta upp som sagt. Det visste jag innan vi åkte. Bara dess, bara dess. Det här måste vara universums tråkigaste vlogg. Kolla vem som har kommit hem! Hello! Har du haft en bra dag? Haft en helt okej dag. En helt okej dag? Ja. Ja. Utrött. Ja, jag är jättetrött. Du ser trött ut. Ja. Jag har ju då inte varit den roligaste på vloggen idag ska jag säga. Jag har bara badat, hämtat mat en gång, jobbat. That's it. Ja. Mm, så roligt. Spännande har min dag varit. Hela Fredrik har varit på här, vet du. Vad ska jag? Jätteskönt för honom. Mm, så nu ska Fredrik få berätta hela sin dag. Inte för er, för det kommer ta 666 timmar. Ja. Utan han får berätta för mig. Så är det med det. Oh my goodness, ska du ta av plasten älskling? Ja, jag vet. Okej, okay, alltså, var det här det du beställde? Det var jag beställde. Vad var det då? Det var duck. Duck? Lite som tam för avverkning skull. Jag tog något helt nytt idag. Ja. Det ser ut som chop chop. Eller hur? Det är nog inte chop chop Fredrik. Jag tror inte med de här chilisarna som ligger i. Woo, goals! Och så lite ris såklart. Oh yeah. Och jävlar vad den luktade starkt. Ja. Mm! Exciting. De frågade extra om vi skulle ha det starkt. Så. I love strong food. Fan, det ser skitgott ut. Nice. Matkoma. Det var så gott. Det där var något av det godaste jag ätit i Thailand, Fredrik. Ja, det var väldigt gott. Jag ser död ut på min kamera. Fan, mina läppar ser inte nådiga ut. Undrar om jag har bränt dem mycket. Kan jag sätta det här utan att flasha allt, eller? Jag kan dra upp mitt täcke eller glida ner lite. Så är det med det. Jag tror inte vi kan göra så jättemycket mer idag om jag ska vara helt ärlig. Fredrik, det låter på Fredrik som att han har haft en jättefin dag. För er som undrar om, förlåt för rapen för övrigt, det var alldeles för mycket alkoholesk på alldeles för kort tid. Men, vad hette stället du dök med? Alltså vad hette företaget Fredrik? Pausa lite där. Nej, tänk inte pausa något alls. Jag vägrar. Fredrik ska kolla vad dykaren är. Jag klipper in det här. Så kan vi, eller om han säger det strax, men oavsett i alla fall så, och han betalade, eller to be fair så betalade jag 2007 kronor för hela dagen, alltså svenska kronor, för hela dagen med, han köpte också en UV-tröja, all equipment hela dagen, var det 3 dyk eller? 3 dyk. Mm. Och det tyckte i alla fall jag var ett väldigt bra pris, jag minns att när Fredrik dök på Zanzibar så var det betydligt dyrare. Så that's nice. Och det är fan allt jag har att säga om den här dagen hörni. Jag är skittrött. Jag vet inte varför jag är så trött. Jag sa inte det till dig Fredrik, men jag kände mig lite, jag var lite rädd att jag hade blivit lite förkyld. I morse när jag gick upp. Men jag tror bara att det var AC, för så fort jag hade vaknat till liv och ätit och så försvann det. Ja, skönt.
Men så är det med det. Men tack för att ni kikade på dagens lilla vlogg idag. Du kommer inte fram till vad det hette eller? Nej, vi klipper in det. Ja, vi klipper in det sen. Eller så kommer jag glömma att klippa in det. Och då skriver ni till mig nere i kommentarsfältet så ska jag svara på det. Även om det är ett år senare. I promise. I got you. Men tack för att ni kikade på dagens vlogg. Jag vet att den var ganska tråkig. I'm sorry. Roligare vlogg is incoming. Nu när vi ska gå och lägga oss så ska vi också prata om vad vi ska göra imorgon och övermorgon och alla andra dagar. Så vi är fortfarande en hel hög vloggar to go. Så håll ut. Tack för att ni kikade idag. Så syns vi igen snart. Hejdå.